No, così. Thank you.
Den som inte har hem eller hus, vi tänder adventens första ljus. För alla som hungriga bad har vi tänt det andra ljuset i årets advent. För den som ensam är ledsen är inte lite allmänljuset händer det här. Ska komma snart när alla adventljusen brinner klart. Kanske har du precis som det åt någon människa grät igen. Enough.
Oh.
Och tar lite fika där, men en applåd till och tack för det.